själv är jag ju gärna anonym. Men i den här livsberättargruppen tyckte jag att jag kunde öppna mig och berätta mycket. iPad visste jag ingenting om före kursen. Men sen tycker jag att jag lärde mig hitta ganska bra på paddan. Och kunde överföra kunskaperna till datoranvändning också. Och till smartphonen. Också på de här digitala mötena träffa trevliga människor. Och nästan som om jag träffar dem i verkligheten. Med det jobbet jag har haft så har jag ju varit väldigt social. Varit med om så jättemycket så att när jag slutade jobba så blev det lite ensamt. Det betydde väldigt mycket att jag varje onsdag då blev upptagen att få vara med och tala i den här gruppen och utbyta erfarenheter och tankar. Det var ju en viktig del i den här livsberättargruppen, liksom, att ha med den digitala biten här. Det här behöver jag fortsätta att renodla lite mer. Det blir lite en tomrum när vanlig verksamhet går ner, alltså folk inte kan träffas. Va? Då är det ju extra viktigt att man har något alternativ, och det här kom ju som hand i handske precis vid rätt tidpunkt då. Och sen har det varit väldigt gemytliga träffar, och vi har ju pratat om allt mellan himmel och jord. Som jag tar med mig det är att jag hade möjlighet att träffa andra människor som jag inte kände tidigare. Och att man faktiskt också kan hitta gemensamma saker att prata om. Uppväxtförhållanden och levnadsförhållanden är så olika för olika människor. Så att det är både intressant och spännande att lyssna till. Och att ibland också då känner jag igen sig. Jaha, så här var det på min tid. Så här har jag också varit med om. Eller att det är helt nya saker man får höra.